Vi får hälsa alla välkomna hit till Umeå Energi Arena här den 19:e omgången av Allsvenskan. Vi ska presentera lagen till att börja med. Kristianstad DFF ställer upp med i mål Brett Maron. Nummer 4, Therese Ivarsson. Nummer 6, Amanda Edgren. Nummer 7, Elisa Widarstotti. Nummer 8, Alice Nilsson. Nummer 9, Margret Lara Widarstotter. Nummer 10, Ida Rebecca Guay. Nummer 11, Susanne Moberg, tidigare kapten. Nummer 13, Johanna Rasmussen. Nummer 20, Mia Karlsson. Och nummer 22, Lorca van der Putter. Umeå IKFF ställer upp med följande uppställning. Nummer 1, målvakt Tove Enblom. Nummer 3, Elin Landström. Nummer 10, Lina Hurtig. Nummer 11, Jenny Jolman. Nummer 12, Sara Melluk. Nummer 17, Selina Henriksson. Nummer 18, Rita Chiquelu. Nummer 21, Emmy Allanen. Nummer 23, Emma Åberg-Selmark. Nummer 33, Toja Myrnen. Och nummer 44, tillika kapten, Lisa Lantz. Dagens domare, Annika Andrich. Och assisterande, Alireza Rezai, Morum Popo och Erik Sjöstedt. Dagens bollflickor, de är födda 2003-2004 och kommer från Oppland IK. Ja, välkommen ska ni vara till Umeå Energi Arena och matchen mellan Umeå IK och Kristianstads DFF. Och inför matchen så parkerar Kristianstad på en sjunde plats på 24 poäng. 4 poäng före Umeå som ligger 8. Så vi avvaktar och ser om det kan bli någonting av detta. Umeå IK som har 7 poäng till godo till Hammarby som ligger 11 och under strecket. Så man har lyckats skaffa sig en hyfsad distans ner till nedflyttningen. Hammarby möter ju dessutom Rosengård i den här omgången. Så det ser relativt lovande ut för Umeå IK med 4 omgångar kvar. Men det är klart. Prestigen står på spel, äran, och naturligtvis så kan man aldrig vara säker, så alla poäng är välkomna. Och
sen är det ett intressant möte just för att det skiljer så lite mellan lagen i tabellen. Så. Kan du Mikko knappa in 3 poäng här på Kristianstad. Passa på och köp 50-50-lotter. Landström tillbaka efter skada och var tillbaka någon gång tidigare. Efter hjärnskakning. Sara Melok. Mikko som har varit hårt skadedrabbat men ändå tagit in ganska många poäng på de sista omgångarna. Landström, lagkapten Lantz. Och bollen till inkast för Kristianstad. Landström på att ställa till den, men bollen rinner iväg för Gray. Vad sa du? Kan de bara spela upp 1-2-3 aldrig framåt. Det var Hurtig. Tillbaka efter ett lyckat landslagsuppehåll med bland annat mål. Hennes första landslagsdressen mot Polen. Och 2 starter i EM-kvalet. Sverige. Sitter på ett utgående kontrakt för övrigt och kan ju bli svårt för Mikko att behålla Hurtig. Får in bollen. Emma Åberg. Mot just Hurtig. Vi har matchens första hörna. För Mikko. Sundan, Jolman. Det blir farligt när Hurtig är på den där. Men målvakten Maroon kan styra ut den till en hörna. Just det, nu glömde jag. Hemma. Sen, du har ingen penna.
Kärnstad och Jumikos förra möte i Kristianstad slutade 1-0 till Kristianstad. Hemblom. Melok. Back till Lantz. Landström. Hallanen. Emma Åberg. Det är den där utan adress. Resultatförändring i match B på tavlan. Match B, det är Malbacken mot Vittsjö. Och där har Malbacken tagit ledningen med 1-0 för närvarande. Alltså Malbacken, Vittsjö 1-0 för närvarande. Malbacken har alltså tagit ledningen och kryper närmare UMIK. Den är uppe på 17 poäng. UMIK just nu på 21 med det oavgjorda resultatet i matchen. Hallanen. Bra kombinationsspel där med Hurtig. Och UMIK får ännu en hörna. Tredje i matchen. Där fick Kristianstad som nickar undan den där. Landström. Oh, trevligt. Hurtig. Tar sig in i straffområdet. Fintar. Hittar in. Så när till Emma Åberg. Hurtig har börjat bra. Så att hon har självförtroende. Velo. Boll mot Hurtig. Rakt i fannen på Maroon.
och täckt där av Henriksson. Selina Henriksson. Hon kommer inte förbi sin back. Det är lite yta för Emlon kommer ut. Bra där. Velo. Kort om minuter spelat. Miko håller i bollen föredömligt. Inte lyckas skapa så mycket dock. Bra passningsspel. Och här försökte Allan hitta Chiquelo, men Marum var med på den. Allanen, Allanen ser framåt, Allanen kommer in i straffområdet, Allanen går förbi, hittar hon någon att spela? Hjulman fanns där, men ett räddande ben från Kristianstad försvaret kommer emellan. Hjulman då. Allanen spelar hem den. Landström. Singmark. Hurtig nickar mot Chiquelo. Chiquelo, kommer hon förbi? Nej. Marona där.
Sandström en lång boll mot Jolman. Tar hon ner. Spelar in den till Chiquelo och får börja om på Melouk. Chiquelo och Melouk i samarbete. Boll mot Hurtig. Hurtig kommer in. Och så blir det ännu en hörna för Mikko den fjärde i matchen. Inledning av MIK. Även om man är på den sista tredjedelen inte riktigt har hittat rätt. Första hörnan från höger. Och reder man ut till Kristianstad. MIK lyckas dock behålla pressen. Maroon kommer ut bra. Edgren. Så bryter Allanen högt upp. Kan du Mikko kontra? Melouk mot Celina Henriksson. Hurtig tillbaka till Henriksson. Så fastnar Henriksson där ute. Bra spel där och Kristianstad. Så kan Umeå försvaret samla sig ändå. Edgren. Vidarstotter. Nilsson. Deputt. Till Nilsson. Så spelar man ut bollen till inkast för Mikko. Fan. Lundström. Tycker domaren att Kristianstad ska ha frispark där?
på ett kylslaget Umeå Energi Arena. Vi spelat 23 minuter snart. Alltjämt 0-0. Kast där nere. Och där tappade ju faktiskt Maroon-ballen, men Hurtig var inte med på den. Kunde ha ryckt fram där. Edgren kommer ganska långt där. Allanen kommer bra tillbaka hem, men bollen är i straffområdet ändå för Kristianstad. Och det blir till ett bra läge där. En bit över. Så har lite otur i mottagningen där. Kvelo. Boll mot Jolman. Jolman testar skott, en bit över. Inte helt oävet. Thank you.
Allanen. Tyckte att du skulle ha det där inkastet, men det går till Tjänsta. Landström får lite problem, men klarar det där bra. Bra boll mot Jolman. Hurtig får tag på den. Chikvelo var inte riktigt med på passningen. Edgren. Skott. Rakt i famnen på Enblom. Henriksson hittar inte rätt med den passningen. Så kommer en farlig långboll. Hon är fri och sätter den. Nummer 9. Tror jag det var. Margareta Lars Lara Vidarsdotter. Margret Lara Vidarsdotter. En boll som sårade Umeås försvar. Gick rakt igenom. Snöpligt för Umeå som har hållit i taktpinnen och haft bollen. Man får en bra boll, kommer in i straffområdet, tar med sig Hurtig, hon går själv på slutet, det är mål! Direkt är rekryterat, Jenny Jolman. Thank you.
Hyrinen bra där och bryter. Lantz. Skönt för mig att få kvittera direkt, naturligtvis. Allanen. Lok. Söker hon Henriksson. Bollen till Chiquelo. Chiquelo hittar Jolman. Och det blir hörna utav det där för UMIK. Lysande passning av Chiquelo där som gav Jolman ett bra läge men bra försvarsspel av Kristianstad. Allanen. Ja, så lyckas Kristianstad få undan den. Ström med en lång boll. Kan Allanen få tag i den där? Nej, ändå inte. Ja, bra spelat av Allanen. Titta Chiquelo. Den där, till Meluk. Här yta för Kristianstad. Det har slut långt utanför. Landström. Ström. Hittar hon inte rätt för den där passningen. Så till chans då. Chiquelo, jag tyckte att det där var en korrekt brytning, men Kristianstad fick frisparken, sätter igång spelet snabbt. Bollen in i straffområdet, det är ett farligt läge, en jätteräddning av Edblom i första läget. Men andra kan hon inte rädda. Och det är Guhai som gör målet.
Börjar med en tveksam frispark där. 1-2 i den 39:e minuten. Det är nummer 10. Ida Rebecca Guay. En kalldusch då för Mikko, förra gången repade man sig direkt. Mikko har spelet, har bollen, men Kristianstad är giftiga på kontingarna. Helt klart. Det var dock en väldigt tveksam situation där Chiquelo, tycker jag, bröt korrekt. Här är Landström på frammarsch. Bra inlägg, men ingen fanns med där. En spark ur Mikko. Vi tar det där. Till Singmark. Ortig mot Chiquelo. Når inte fram. Det här är målskytten som gick upp och gjorde sitt 9:e mål för säsongen nyss. Jolman. Bra val. Den kommer till Allanen där. Allanen får hon. Kommer de förbi, spelar in och det är jättefarligt, men det känns att få undan bollen till en hörna. Som en resultatförändring i matchen där Viksjö har utjämnat på båda plan. Ja. Då. Jolman avslutat en bit minst sagt utanför. Ja, alltså matchspel där Vitsjö har utgärna på våra plan och Malvacken står 1-1. Tre minuter kvar att spela. En ordinarie speltid här i första halvlek. Jordman, målskytten för Umeå IK. Bra samspel mellan Enbom och Lantz. Positiva nyheter för MIK är att Rosengård tar ledningen mot Hammarby. En väntad seger för Rosengård. Men 0-0 långt in i slutet av den matchen alltså. Yeah.
Karlsson. Singmark, Hurtig. Jag vet inte om de tyckte vem man ska spela. Det blir ut till Landström. Singmark. Allanen försöker trockla sig igenom. Det går inte så bra. Lantz går emellan och bryter. Allanen. Chiquelo. Ingen åtgärd från domaren. Får spela vidare. Där får däremot Chiquelo frispark. Vidarsdotter är inte nöjd med det där. Margret. Det finns två. Ja. Hyrdenen då. Bra läges. Kanske det sista som händer i första halvlek. Den går förbi. Rakt i famnen på Maroon. Och där är det direkt slut på halvleken. Och vi har alltså 2-1 till Kristianstad efter 45 minuter. Och där har vi slut på den första halvleken och ställningen är 1-2. Jag blir så jävla besviken. Passa på att köpa årsprogram. Det är fina vinster i form av en övernattning för två på Teruma och ett första hjälpmedel. Vi låter vinnarna och priserna hämtas ut som det som ni köper direkt efter matchen. Köp alltså matchprogram och ta även en sista chans. Ja, då är vi alldeles strax igång här med den andra halvleken. Och Umeå IK då, som förde spelet till långa stora delar av den första halvleken, fick sig ändå se sig besegrade i halvleken med 2-1. Och nu får vi se om man kan ta sig tillbaka in i matchen då. Ström. Lantz. Bra spela. Så är det lite strul i Miko som är att Vidarsdotter får en bra chans. Men nu Miko kommer ur den situationen. Med heden i behåll. Norberg. Fyrenen. Chiquelo. Henriksson. Henriksson kommer fram. Och det känns där bort den där. Lantz och
Landström. Jolman. Så har domaren hittat en frispark för Kristianstad. Felpassning. Och så är Tove Emlo med på det där skottet från nummer 11, Susanne Moberg. Är Guhei på väg igenom. Hon kommer långt. Lantz trycker till henne. Som fastnar. Så andra vågen. Offrar sig med lock på ett strålande sätt. Chiquelo. Boll ut mot Henriksson. Så byter Kristianstad. In i straffområdet, får med sig en hörna. Chiquelo får ett jätteläge och nickar in i mål. 2-2. Dit är Chiquelo. Där i 15 minuter så går vi 2-2 och 18. Dit är Chiquelo. Kvitterat för andra gången i denna match. Framåt! Så en felpassning där. Kan bli farligt. Straffa sig. Nej, försvaret är mer bra där. Bra brytning av Lantz. Hurtig. Hurtig. Ja, hon har så mycket självförtroende, Hurtig, där. Men hon fastnar. Henriksson. Såg du målet? Hörnmålet.
Jonman tar emot bra, vänder upp. Och så blåser domaren för någonting. Offside tydligen. Dotter Guhai skjuter i över. Landström. Fel passning där. Mark. Är det Allanen? Ström. Singmark. Henriksson. Jolman. Missar hon den passningen. Samarbete där. Landström. Hurtig. Norberg, Singmark. Henriksson. Så nära att den kan nå Jorman där, men bollen rakt i famnen på Maru. Vi har en förändring i matchbild. Narvacken mot Vittsjö, där Narvacken har återtagit ledningen på hemmaplan. Nu med skolan matchen 2-1. De stormar framåt. Hon blir nerdriven. Korten!
Det stängs av. Melok. Sin mark till Jolman. Nej, till Alanen ska jag säga. Alanen. Alanen har ett bra skottläge. Hon går in istället och blir missförstånd med Chiquelo. Så matchens första byte. Så har vi första byte till matchen. Kristianstad. Susanne Moberg går ut. Där har vi då nummer 11, Susanne Moberg, som går ut. Och in kommer Olivia Velin. Nummer 5, Olivia Velin. Och så byter vi på. Mikko ska också byta. Emma Ove. Emma Ove Zingman som går ut och in kommer 88, Hanna Bobesari. Hanna Bobesari ersätter Emma Ove Zingman. Det är överraskande byte. Kanske Zingman har någon skadekänning eller någonting. Ström. Hurtig. Fina dragningar. Locka till Landström. Melok. Kan hon vinna den duellen? Men hon blir av med den. Bra stress där av Bovisari. Så mycket får inkast. Hurtig. Mot Jolman! Så får Jolman inte träff på bollen. Ta det där som en chans. Det har varit så lite chans. Chans de vill ha. Vidarsdotter. Till Vidarsdotter. Nilsson. Nu spelar de bort den där. Thank you.
Lindström. Bosari då, nyinsatta. Lok. Hyrinen. Lok. Chiquelo. Hyrinen. Svår boll för Jordman att jobba på, men det sliter till sig ett inkast till MVK. Jordman får de bollen för långt ifrån sig. Ja, kära publik, på planen har vi inte kunnat kora någon vinnare än. Vi får se hur det går, men därför så kan vi kora några vinnare på läktaren. Det är nämligen så att det har skett en dragning och vi börjar med matchprogrammet. Där drog följande matchprogram för First Aid Kit från Vindhema nummer 1087. Kan alltså hämta ett First Aid Kit från Vindhema. Och en hotellövernattning på Hotell Uman, det är den en som har nummer 1098, 1098 på sitt matchprogram. Dessutom har dragningen skett i 50-50-lotteriet och den som vinner 540 kronor är lottnummer 434. 434 vinner alltså 540 kronor på sin 50-50-lott. Vinsten hämtas vid Sobishoppen efter matchen. Fem spelat då. Målskytten. Duhai. Ett snabbt inkast mot Tvinarsdotter. Obisari. Spelar de fel. En farlighet. Är det mål igen? Nummer 6. Edgren. Amanda Edgren är som kommer igenom ganska enkelt. Och vi har 3-2 för Kristianstad. Så kommer 2-3 och det är nummer 6, Amanda Edgren, som spelar in den bollen i den 60-50-minuten. Det blir less. Ja, tredje gången. Kristianstad tar ledningen alltså. Sunda går till hörna, va? Sist du Mikko hade hörna var från andra hållet och blev det mål. Var du nöjd med då? In. Boxas bort. Andra läget då. Kan du Mikko hugga på den? Nej. Allanen. Så ett bra läge nu för Landström att slå in din lägg. Kommer den där på Bobesari. Den är så nära att gå in den där bollen. Det blir hörna.
hörna då för UK. Ja, ja. Nej, men det är det. Där ska vi ju bara... Bollen igen. Den går över målet. Misslyckad hörna för UIK. Ja, okej. Okej. Jo, nej, men det där ska vi skriva i det här. Varför måste vi vara med? Johan, hurtig. Jo, Lennström. Ja, men du får väl kurera det då. Så får vi höra av det alltså. Ja, just. Ja, här får man. Farligt läge. Duhai. Duhai kommer långt. Den är så nära att gå in den där bollen. Men Selina Henriksson får undan den på linjen. Som har problem med försvarsspelet i den här matchen helt klart. Och där har vi en riktig felpassning. Widerstotter testar Enblom som får rädda enkelt där. Sari. Hurtig. Får hon bollen för långt ifrån sig. Spel i Kristianstad. Men Hallanen kan bryta. Jolman. Mot Hurtig. Baka till Hallanen. Val att löpa för Landström. Landström till Hallanen. Hallanen med yta i straffområdet. Men hon blir tyvärr av med bollen där. Boll mot Hurtig. Henriksson. Hurtig. Hurtig får med sig. Det här då ska det vara frispark tycker domaren. Ja.
16 minuter kvar att spela. Melok. Lite svår boll för Landström där, minst sagt. Fumiko spelar bort den där. Så har vi dagens publiksiffra och vi kan berätta att det är 434 åskådare idag. Förlåt, 421 åskådare idag. Henriksson. Ydrinen, Lantz. Chiquelo. Mot Henriksson. Försöker hon hitta Hurtig, men det blir för snålt. Sari. Landström. Besari till Chiquelo. Håll till Henriksson. Melok. Henriksson igen. Och så har vi en offside. Slarvigt, kan man tycka. Chiquelo med en bra brytning. Bra yta också. Och så testar hon skott, den blockas. Och så tycker då man inte att Chiquelo ska ha någon frispark. Landström fått ont. Ja, nu är det fara färdig för UMIK. 12 minuter på sig att få till en kvittering. Det är naturligtvis speciellt positivt att Landström har ont. Missade ju några matcher här tidigare med en hjärnskakning.
har just nummer 10 på plan. Och Landström har ont. Naturligtvis inte optimalt för kvitteringsjakten att bara ha 10 på plan. Och Landström verkar vara okej. Okay. Den är inne på plan där. Samtidigt som Chiquelo kommer framåt. Slår en bra boll till Henriksson. Henriksson då. Kan hon utmana. Hon försöker spela in till Melouk. Melouk då, Henriksson. Kommer förbi. Och kommer jag se en hörna. Mikko har gjort ett mål på hörna tidigare. Viktigt läge. Landström som slog hörnan till Chiquelo i den 49:e minuten. När Mikko kvitterade till 2-2. Kan hon slå en till magisk hörna nu? Ja, den går in! Är det direkt från Landström in i mål? Jag ser inte riktigt vad som händer, men jag tror det är att målvakten petar in den. Och Landström, hon kan det här med att slå hörnor. I andra minuten så får vi 3-3 och den målskytte Elin Landström. Jajamän, det är Elin Landström som får målet. Ja, hörnor på Landström, det är ett segervapen. Direkt snabbt. Nej, nej. Vi har stått den mot Juhai. Spelar hon ut den där. Inspark till UIK. Sari, Chiquelo, Henriksson då, kan hon, ja det är en bra dragning, ja den fanns ju ytor där för Hurtig och Jolman, men bollen gick rakt i händerna på Maroon. Chiquelo. Melouk. Landström, 3-3 målskytten. Jolman. Mot Hurtig. Hurtig, ja, hon får inte riktigt med sig bollen som hon ville där. Melouk. Messari. Kast in IK. Nähä. Så en frispark istället för Kristianstad. Chiquelo. Välkapning av Henriksson. Bra, Chiquelo där. Får fram den till Jolman. Är det väl? Nej, det är Allanen. Allanen ut till Henriksson. Henriksson in i straffområdet. Så rakt på en Kristianstadspelare. Som jobbar hem. Det här är ju
Ja, UK. Ja, lite för brant boll där. Och törtig. Dagens match är alltså Norrporten. Framgångsrika arbetsplatser skapar levande städer. Lite pressad. Och man har också klarat av med glans att välja ut matchens lirare. Det blir i Kristianstad. Hurtig med lovande boll. Ska det vara straff? Domaren tycker inte att det är straff. Det där är frågan. Nummer 3, Elin Landström. Och det här priset det kommer att delas ut av Peter Frängsmyr. Skulle vi ha straff där är frågan, men nu kan få fortsätta jaga. Jolman i straffområdet. Hittar hon in Chiquelo. Vilken räddning av Maroon. Vilken räddning av Maroon. Och då vet vi att Landström ska slå hörna. Då är det förväntningar. Ska vi byta här i Kristianstad? Johanna Rasmussen ska gå ut. Och in kliver Sif Atladotti. Ska vi se här. Förväntningarna är höga på denna hörna. Den kommer mot Hurtig. Chiquelo. Allanen. Det ska vara han. Ingenting från domaren där heller. Landström då. Missar hon den. Nu kan Kristianstad kontra. Det gäller för mig att vara med tillbaka. Farlig boll mot Vidarstotter. Henriksson har kontroll på den. Jolman. Bra boll mot Hurtig. Hurtig. Nu då domaren. Men domaren vakna! Kasta pipan! Nu kan jag inte avstå. Vilken straffsituation för Umeå IK. Igen. Tre straffsituationer har varit. Jolman då med lite yta. Vi måste ju klara straffarna för helvete. Ja. Sätter Kristianstad igång spelet snabbt. Farligt läge. Jolman med en bra brytning. Mycket bra. Så bollen mot Melok. Hon har med sig både Allanen och Hurtig. Hon hittar Hurtig. Och Hurtig hittar! 4-3 i den 89:e minuten. Vackert, vackert spelat. UK har 4-3. Så
Sannoliken välförtjänta den här ledningen. 2 minuter kvar att spela. 20. Så har vi minst 2 minuters stopptid. Henriksson. Här var de värda. Helt klart. Melop. Spelar fel. Jolman. Kan hon jobba in den där? Farligt när Vidar Stottir spelar. Den där ska Enblom ha kontroll på inspark. 1 minut kvar att spela. Chans att ha bollen naturligtvis nu. 40 sekunder kvar. Melok bara rensar. Melok igen, rensar igen. Velo. Vi går mot seger. 92 minuter spelat. Och där är det slut. Och UMIK vinner med 4-3. Synnerligen välförtjänt i denna rafflande och underhållande match. 4-3. Det där var.